Och jag hoppas att Petrus tycker om det här. Jag tror att det här är hans favoritost faktiskt. Ja. Vad trevligt. Jag är ju inte så bra på det här med att slå in paket. Det är något jag inte är bra på. Men nu ska jag slå in en julklapp till Petra. Och jag tänkte så här, alla möss gillar ju ost. Så jag har köpt en prästost till henne. Och jag hoppas att hon blir jätteglad. God jul Petra och Oskar Petrus. Titta vilken fin julklapp det blev. Men att vi skulle lägga paketen under granen. Precis. Det är så vi brukar göra. Visst. Men, åh, det luktar ju så gott. Ja, har du något? Ja, har du? Åh, det luktar ljuvligt. Åh, alltså jag är jättenyfiken. Du, kan vi inte göra ett undantag? Ja, men det gör vi. Det gör vi ju som oss brukar göra. Precis. Ja, vi gör lite som ni vill. God jul, Petrus. God jul, Petra. Tack så mycket. Du får börja och öppna. Du gillar den? Ja, prästost i min. Men, jag vill ju ha samma lika. Men, munkens! Precis min favoritost! Härligt, vad glad jag blir! Du, Petra! Ja. Nu har vi ju klätt granen, men det saknas ju någonting. Kan du komma på vad det är? Jag tycker den är fin som den är. Ja, men det är ju någonting. Vet du? Jag har varit och köpt en sak på Rättvisehandeln. Men wow! En stjärna! Åh, vad fin den var! Vet du var den ska sitta någonstans? Jag har inte någon aning. Men gissa då, här. Kan man inte pröva här nere någonstans? Nej, det är inte fisk. Nähä? Nej. Men kan man inte ha på mitten då? Nej, inte mitt emellan heller. Men vad kan det vara då? Jag vet inte. Om det inte är fisk och inte mitt emellan. Om jag säger att det är fågel, vad säger du då? Ja, men är det där uppe? Högt uppe där fåglarna flyger. Wow. Det ska vara här. Högst uppe. Ska vi se om jag får dit den också då. Kolla. Den var fin med en stjärna i toppen. Nu är det dagen innan julafton. Ja, precis. Och nu är graden klädd. Den är superfin. Det ska bli så